Ja. Vart ska du åka? Vart ska du åka? Ja. Åka bada. Men vart ska vi bada? Stenbom och stenbrott. Ska vi åka till Moria i Sagan om ringen? Nej. Kom igen nu, Emelie. Ja, men vi tar två bilar, eller? Why? Du ska på möte. En bil från Jocke. Nu kör vi. Ska du lämna och lämna bil? Ja. Jo, men det är ju lättast. Och lämnar av dig. Och sen släpper vi av dig där. Släpper bra. Ja. Let's go. Så är inte alla klipper hos dig. Här kommer sommaren på liv igen. Här kommer sommaren. Middle of nowhere. Vad bra, då vet vi vart vi ska göra. Vad är du här om du inte ska bada? Jag är badvakt. We are going to be snorkeling this shit. Du är rutinerad snorklare eller? Nej, jag har aldrig gjort det förut. Är du seriös? Nej. Vadå, nu ska du ner i något jävla mörkt brott och snorkla första gången? Nej, jag fastnar. Kanske är förbjudet att vara här. Emelie! Vad är det här? Vad gamla avdänkade rosor. Eww! Ja, Jocke boy. Vov Jocke. Så släppa alla tysta gamla normer. Och hänga på med att ni har form. Här kommer sommaren på liv igen. Här kommer sommaren. Peter står och kissar i vattnet. Nu ska de gå ner och bada. Det här är världens soptipp. Är du klar eller? Gå in och kolla. Nej, så att du kissar och kastar snus i vattnet så ska ni bada i det. Filma, jag får byta om. Här är det. Jag kommer. Ligger man lik i vattnet. Där. Nej. Oh, nej. Det var ganska äckligt faktiskt. Ah! Det var bra eller? Han får vara vass det. Varje dag nästa sommar, efter vi har byggt. Nu försvinner han. Jag hittade en sten! No shit, Charlotte. Ett stenbrott. Nu kör vi.
om hur kort den är. Och man vilken märklig opolitisk sort den är. Men nu är det bara så att man bör ta det man kan få. Det kom då. Jag har hållit på en kvart nu och kommer 3 meter. Så. Så, kör. Då. Jag får panik. Åh, herregud. Du kan inte simma tillbaks varje gång. Jag får panik. Men följ med mig då. Kom igen nu, pappa. Ha? Kommer du att hämta mig nu då? Hörru! Jag går och hoppar på några klippor. Det här är någonstans också. Höga väggar. Djupt vatten. Någonstans borde gå och räckas ut från någon klippa någon annan dag. Emily. Är det kul att sitta där som en badtomte och inte bada? Bäcker kom och hälsa på. Tack med det. Hej! Hej! Jag smilar lite. Jocke, är du nöjd med snorklingen? Ja, skitkul. 5 av 5 stjärnor.